Ja, då är det dags för kvällens offentliga föreläsning. Och som vanligt är det ett samarrangemang mellan Jönköping University och Folkuniversitetet. Idag kommer vi igång några minuter sent här på grund av ett försenat tåg. Så kan det vara. Men nu har vi föreläsaren på plats här. Och ja, men vi har ingen publik på plats som ni ser. Och tyvärr även denna gång så har vi fått köra utan publik. Men ni är ju desto fler där ute i den digitala världen någonstans. Så varmt välkomna. Nu glider jag över till kvällens ämne och föreläsare. Och om jag säger Zlatan, om jag säger Karl den tionde Gustav, om jag säger sydstatsgeneralen Lee, så kan man ju undra vad denna kanske udda trio har för gemensamt. Jo, de har ju alla fått skulpturer resta över sig av olika anledningar under olika tider. Men de har också en annan sak gemensamt. De har alla skulpturer resta över sig som har blivit ifrågasatta av olika anledningar, i alla fall av vissa grupperingar. Och då ställer man ju sig frågan, ja men vad är det som avgör vem som hamnar liksom som skulptur offentligt? Och lika intressant fråga är ju, ja, varför ifrågasätts de ibland? Och kanske vandaliseras och till och med rivs ner. Någon som verkligen kan detta är kvällens föreläsare. Vi har Linda Fagerström här, docent i konst- och bildvetenskap från Linnéuniversitetet. Och det är ju i kombinerat Växjö och Kalmar. Så nu gör vi så här att vi ger dig en ljudlös men varm digital applåd här. Och ja, tack. Scenen är din. Tack ska du ha. Tack. Det är jättekul att vara här. Linda Fagerström heter jag, docent i konst- och bildvetenskap vid Linnéuniversitetet, som sagt. Jag har länge arbetat med samtidskonst i min forskning och de senaste åren rätt så mycket också om konst i offentliga rum. Och det är ju därför som jag var inbjuden att prata ikväll. Rubriken är alltså Kungen, bronsdamerna och Zlatan. Vem står staty på torget och varför? Ämnet är ju, som nämndes här i inledningen, brännande aktuellt. Det senaste året och de senaste åren har ju diskussionen varit väldigt högljudd när det handlar om skulpturer och det som ibland kallas då för statyer. Och det har haft politiska dimensioner som så ofta när det handlar om offentliga rum. Men det har också handlat om kulturarv och historia. Och jag visar här på bilderna som ni ser då, just den här General Lee, alltså sydstatsgeneralen som ju är en representant för slaveriet i USA och i USAs historia. Skulpturer av honom blev ju hårt kritiserade och till slut också flyttade. Men även Columbus, som vi europeer ju kallar för upptäckaren av Amerika, står staty på flera ställen i USA. Och också de skulpturerna fick visuella kommentarer, alltså skrivna med färg eller sprayflaska. Och i vissa fall, så som ni vet, så blev ju också de här skulpturerna handgripligen utsatta för någon slags konstkritik. Alltså de kritiserades till den grad med händerna att de drogs ner från sina socklar och pedestaler. Så att de här kungarna, generalerna, kolonisatörerna som plockades ner eller knuffades som kull, var ju representanter för en förlegad människosyn och en gammal människosyn som inte riktigt går i takt med vår egen tid och som av många fortfarande uppfattas som märkligt anakronistiska. Och i jämförelse med det här så kan man ju kanske fundera på Zlatan och den staty som restes över honom i Malmö. Den framstår som ganska oförarglig jämförelse när det handlar om de här protesterna i framförallt den amerikanska kontexten, men det fanns ju också i Storbritannien till exempel och här i Europa. Alltså Black Lives Matter, svarta liv spelar roll. Den här liksom antirasistiska, antikoloniala rörelsen
var ju verkligen på liv och död för många. Och som ni vet så var det också människor som dödades. George Floyd är ju det mest kända exemplet av polisen under en sån här demonstration. Men också den här skulpturen av Zlatan fick ju samma sorts behandling. Den knuffades också omkull och sprayades, bemålades och kläddes ut och förnedrades på olika sätt då. Så att det är liksom en helt annan ingång som det är spännande att nysta i jämförelse då med Black Lives Matter-protesterna. Och det är spännande att jämföra de där två. Som en ytterligare dimension i detta så finns också, inte minst i Sverige, ett stort arv när det handlar om skulptur i offentliga rum som är nakna figurer och nästan alltid kvinnor. Till skillnad från de här generalerna, kungarna och Zlatan så är de sällan namngivna. De står inte staty eller de är inte skulpterade i egenskap av sig själva. De heter väldigt sällan Anna Andersson eller någonting annat, utan de här kvinnorna är där i egenskap av att vara kropp i större utsträckning än identitet eller person. Och det där är en ytterligare dimension då som behöver vävas in i den här diskussionen för att historien ska bli begriplig. Om vi ska nämna några av de här kungarna då, det finns ju inte bara i vårt land utan över hela världen en tradition av att ställa kungar i brons på piedestal. Ibland mitt på torget, ibland på andra betydelsefulla platser i en stad. Här är det Carl Gustav Kvarnströms Engelbrekt i Örebro till vänster och sen är det Johan Tobias Sergels Gustav den tredje som står i Stockholm. Och de här är två exempel som är spännande för att den ena då är från 1808, Gustav den tredje, och den andra Engelbrekt är från 1865. Och det är ett ganska brett spann däremellan och det är fortfarande 1800-tal, men både i början och slutet av 1800-talet så var det här en enormt vanlig tradition. Vi kan ta ytterligare ett exempel från Malmö. Johan Börjesson, Karl den tionde Gustav, som står på Stortorget i Malmö. Så att när du kommer från Danmark så är det nästan det första torget du möter och då ser du den här kungen som då var i krig med danskarna och vann tillbaka Skåne från Danmark på 1600-talet. Så det här är liksom tänkt att vara någon slags gest åt Danmark. Men också en segerskulptur såklart. 1896 restes den, alltså långt, långt, långt efter den här personen levde. En av hans generaler, Magnus Stenbock, står skulptur i Helsingborg, några mil längre norrut. Och den är så sen som 1901. Så att det finns liksom en båge här, den som spänner från det tidiga 1800-talet och ända fram till precis i början av 1900-talet. När ofta stormaktskungar eller generaler och andra som har relation till 1600-talet, alltså de här svenska fornstora dagarna, lyftes då upp som ideal och som statyer. Varför var det så? Ja, alltså under 1800-talet så kom en stor våg av nationalism över hela Europa. Det är mitten av 1800-talet som både Tyskland och Italien skapas som nationalstater, alltså de staterna vi känner dem som idag. Och det finns flera andra nationalistiska rörelser som är extremt starka. En av dem resulterar ju att Sverige och Norge, unionen, bryts upp 1905. Därför att Norge vill bryta sig loss och bli en egen nation. Då. Så att det här är en stark rörelse och i Sverige så letar man efter någon slags national identitet. Blickar tillbaks till de här fornstora dagarna under stormaktstiden och tänker att det ska vi minnas och det ska vi hylla. Det där är vi, det där är Sverige. Vi var Europas ledande krigsmakt och vi ledde 30-åriga kriget mot katolikerna och så vidare och så vidare. Så det här är alltså överhuvudtaget inga samtida figurer. Väldigt få människor visste hur Karl den tionde eller Karl den elfte eller alla de andra egentligen såg ut. Och de här figurerna är ofta framfantiserade och har ganska litet stöd i någon slags dokumentär verklighet.
det spelade heller ingen roll, utan de var liksom bara viktiga som symboler, alltså som något annat än sig själv egentligen, symboler för stormaktstiden. Idag så vet vi ju att många av de här individerna var massmördare, våldtäktsmän, diktatorer och vilka andra samtidsuttryck som vi hade använt. Men det där liksom pratade man tyst om eller försökte undvika att tänka på när skulpturerna restes. Men eftersom vi vet om bakgrundshistorien så tydligt idag, så är det ofta allt märkligare att passera de här figurerna på torget eller längs med kajen nära vattnet som det är här i Helsingborg. Med tanke på att man vet vad de här figurerna representerar och hur de var som individer. Det är ju länge sedan och det är ingen av oss som har levt under en diktatur under Karl den X, men faktum är att kungamakten var ju totalitär. Så att också vi har ju debatter och diskussioner om det lämpliga att låta de här figurerna stå kvar. Även om de här diskussionerna i vårt sammanhang sällan blir så starka som de i USA har varit det senaste året. Ja, vi ska gå över till nästa figur på dagordningen här. Zlatan Ibrahimovic. Jag la in en bild här på en klassisk skulptur, Michelangelos David, som jag tror de flesta känner igen. Michelangelo, han svängde ihop den då på 3 år i början av 1500-talet. Har ni sett den så vet ni att det är en skulptur som är 5 meter hög ungefär, så den är mycket större än naturlig storlek. Och den har kommit att bli någon slags symbol då för en återfödd antik konstströmning. Den påminner väldigt mycket om skulpturer från Rom och Grekland som föreställer Zeus eller Herakles eller Apollon. Och det här är ju renässansen som vi kallar den här perioden för. Alltså ett återfödande av antikens konststilar och strömningar. Så när Michelangelo fick i uppdrag att göra den här David, som alltså är den bibliska David som i Gamla testamentet besegrar Goliat, alltså den lilla oerfarna unga pojkspolingen slår den store generalen, giganten Goliat, med sin stenslunga. Uppdraget kom från kyrkan och därför är liksom innehållet bibliskt, men det här ska också läsas då som allegoriskt. Florens var en uppkomlingsstat som länge hade varit i krig med Siena och Pisa, grannstäderna och grannstaterna. Och trots att Florens från början var mindre så lyckades staden då besegra sina konkurrenter och erövra dem. Så det handlar också väldigt mycket om en symbol för Florens, det som då var en republik, en stadsstat, Florens. Det här David. Florentinerna tänkte sig själv som en slags rookie som kommer och slår de stora gamla giganterna. Så det här är också en slags nationalism, alltså national i denna lilla stadsstat av Florens, en slags Michelangelo tilltalar den känslan av stolthet för sin hemort. När uppdraget kom att göra den här Zlatan-skulpturen för några år sedan så finns det ju såklart tydliga paralleller, det kan man inte låta bli att se som konsthistoriker, i de utkast som konstnären Per Linde gjorde mellan den här idrottsmannen Zlatan och Michelangelos David. Bilden till höger är tagen i konstnärens ateljé och visar hur det såg ut i ateljén när arbetet pågick, när konstnären fortfarande arbetade. Till vänster ser man ju Zlatans ansikte och till höger ett utkast till en tidig skiss helt enkelt som visar fotbollsspelaren liggande på rygg i luften och som sparkar till bollen. Det här är ju en utveckling som om man jämför med
Michelangelos David så har det gått 520 år ungefär, så att det är klart att saker har hänt. Men idealen är ändå slående lika. Alltså det är någon slags atletiskt ideal med extremt muskulös, avklädd kropp som är i kontroll över sig själv och över elementen. David, han står och håller den här stenslungan på axeln precis ögonblicket innan han ska kasta iväg den och döda Goliat. Och fotbollsspelaren då, Zlatan Ibrahimovic, han är i vila trots att han är i sån rörelse då, koncentrerad vila i luften, för att rikta blicken mot den här bollen och sparka den i mål. Spända muskler, kontroll, skicklighet. Och ett slags maskulinitetsideal som framstår som extremt utmejslat och perfektionism. Inte en muskel som är för liten. Den här modellen, det här förslaget, är ju jättespännande eftersom det är så mycket dynamik i det här ögonblicket då som fångas. Det är ju en skulptur som skulle ha blivit allt annat än stillastående eller tråkig eller stationär, utan den liksom, det känns ju som att den rullar och rör sig hela tiden även om den är stilla. Zlatan sa ju nej till det här och ville ha en annan slags skulptur, vilket ju också blev fallet. Och här, redan här kan man börja fundera på om den här metoden var egentligen, hur den egentligen gick till. I vanliga fall så brukar man inte avbilda någon som faktiskt fortfarande lever. Inte i syfte i alla fall att skapa en staty som ska stå i det offentliga rummet. Redan där är det här ett undantag. Va? Och det är ju samma sak när man uppkallar platser eller gator eller så där i en stad efter en person. Man väntar till den personen inte längre lever. Och det finns ju en anledning till det där. Även om någon är en fantastisk fotbollsspelare och älskad av många i början av sitt liv, så vet man inte riktigt vad som händer senare i livet, och då är det olyckligt att plötsligt ha ett torg eller en gata som heter Zlatan Ibrahimovic-gatan. Det där lyssnade man inte på, utan det skulle vara en skulptur. Det här är ju ett privat initiativ och inte någonting som liksom var Malmö stads förslag, utan det skapades liksom parallellt med stadens, vad staden ville och stadens administration. Zlatan Ibrahimovic ville inte låta sig avbildas liggande på rygg, utan han ville ha den här modellen som istället blev. Han kliver framåt, det finns en viss dynamik även här, och sträcker händerna i luften och ropar. Det här är ju, visar ju honom efter en match eller efter ett mål, någonting sånt, och inte när han utövar sin så här bollekvilibrism som ju det andra förslaget gjorde. Här är det när saken är färdig, han kan liksom slappna av och sträcka händerna mot himlen och jubla. Så även om det finns dynamik, så är det en helt annan slags dynamik och visar inte egentligen då den här personen som i sin yrkesroll. Den här bilden, den här figuren påminner om sådana bilder som visas på tv. Alltså så som fotbollsspelarna ser ut på tv. Sådana här betalkanaler som sänder direkt, visar närbilder när de gör olika målgester och jublar. Det är liksom en populär kulturell bild som Zlatan ville knyta an till av sig själv, snarare än en konstnärlig. Nåväl. Den här placerades utanför Malmö stadion, vilket också var problematiskt. Konstnären hade ju inte arbetat med en särskild plats i åtanke, och därför så var den här skulpturen hela tiden platslös. Många konstnärer idag arbetar oerhört noga med att förankra ett offentligt verk i miljön. Alltså det kan handla om att man intervjuar människor som bor på platsen eller som arbetar där. Man försöker bilda sig en uppfattning om historien. Vad har hänt på den här platsen? Vem bodde här tidigare? Vem brukar vistas här? Vad finns det för traditioner? Vilken laddning har det här rummet eller den här platsen? Och på vilket sätt kan ett offentligt verk samspela med det eller knyta an till det? Den dimensionen fanns överhuvudtaget inte i det här projektet, utan det skulle bara vara en figur som skulle se stark och segrande ut. Och sen skulle den
ploppas ner på någon plats som var lämplig. Och redan där finns det också en slags okänslighet, olycklig okänslighet, alltså i det här att man inte tänker på eller förstår betydelsen av att samspela med rummet eller platsen. Det här är mina liksom konstkritiska och konsthistoriska funderingar som handlar om den här skulpturen. Men det var inte bara jag som funderade på den, utan också fotbollsfans, tror man ju i alla fall att det är. Vi vet inte vem som vandaliserade den, men det dröjde inte länge förrän den började bli vandaliserad. Trots att den här personen länge har varit älskad i Malmö, så blev han plötsligt över en natt väldigt illa omtyckt när han engagerade sig ekonomiskt i ett fotbollslag som var liksom motståndare till Malmö FF. Zlatan köpte in sig i Hammarby. Det dröjde inte länge efter detta hade hänt som någon hade sprayat Judas utropstecken på sockeln som syns till vänster i bild här. Och någon drog en påse, en plastpåse över huvudet på skulpturen och hängde en sån här toaring över armen, alltså för att liksom förnedra och ta ner den här ropande, segrande hjälten. Strax så sågades näsan av och det fanns också flera attacker mot resten av skulpturen. Man sågade i anklarna och allt möjligt. Och det här var ju en process som pågick under några veckor i alla fall, men till slut så föll skulpturen helt och hållet. Och det här är en sån här dramatisk bild som togs av något nyhetsbolag där på natten när det upptäcktes. Bokstavligt talat sågad längs med fotknölarna blev då den här skulpturen. Men det här är förstås inte en kritik som riktade sig mot konstnären eller mot konstnärens uttryck. Det här var ingen som menade att den här är dåligt utförd och den skulle varit gjord i marmor istället för brons, eller den borde ha legat i luften istället på det där spännande sättet som ett förslag visade. Utan det här handlar ju bara om vrede riktad mot den personen som skulpturen föreställer. Och de värderingar som han i alla fall just de veckorna stod för, nämligen alltså någon slags svikare, eller då i de här dramatiska termerna Judas. Och jag vill bara påminna om det där jag sa, att det är farligt att låta resa en staty eller en skulptur över en levande människa, för att det kan hända saker. Och på ett, alltså det är precis det som har hänt här då, även om det är komplext och tragiskt, är det svårt att inte tänka, vad var det jag sa? Det är det här man ger sig in i när man jobbar med levande personer. Samtidigt så kan inte jag låta bli att understryka vilken betydelse det har att bara släppa ner ett konstverk någonstans och sen förvänta sig att det ska gå bra. Det här kanske inte hade hänt om den hade förankrats på ett annat sätt bland människor som ofta besöker stadion för att se på fotboll, eller om den hade liksom om platsen hade varit väldigt väl vald. Det är inte säkert den måste stå här. Den hade kunnat stå någon annanstans i Malmö där den hade fungerat, mycket bättre eventuellt. Men här var det inte så mycket en intressant konstnärlig gestaltning som att det var ett uttryck för vi älskar den här personen så mycket så nu ska han minsann sättas på sockel, ungefär som just en sån här stormaktskung. Då blev det som det blev. Skulpturen är nu borttagen och väntar. Ja, den lagas naturligtvis, men väntar också på en ny placering. Och vi vet faktiskt inte riktigt hur det kommer att gå och var den kommer att hamna. Så det här var ett väldigt upptrissat tonläge under en kort period som först ledde till att den blev hyllad och omtyckt och sen strax då kritiserad och nedknuffad. Zlatan fick inte längre stå staty i sin egen hemstad i Malmö. Jag ska inte visa den bilden utan den här. På tal om populärkulturella bilder. Zlatan framställs ju som den här hjälten och oövervinnerlige segraren, nästan liksom med gudomliga anspråk i den där skulpturen.
Och det där är någonting man ofta ser i alltså den här blinkningen till populärkulturen, mellan populärkulturen och konsten eller konsthistorien. Den är ibland extra tydlig. I det här exemplet så ser man hur det är viktigt med en riktning i en bild och hur det är viktigt med fart och att en rörelse som liksom går i bilden. Och det finns ju spännande likheter mellan, det här är Arnold Schwarzenegger, ni vet Hollywood-skådespelaren i Terminator-filmen som rider på sin moderna häst på sin motorcykel. Bara lagd parallell här då med bilden av Napoleon som rider över Alperna kring år 1800. Också i full fart med samma riktning i bilden då, den här rörelsen som är från att han rör sig från höger till vänster, alltså mot så som vi läser bilden. Vi läser ju bilder från vänster till höger precis som vi läser text. Och det är någonting av den här dynamiken också som då jag menar finns i modellen av Zlatan som ligger på rygg, men som inte riktigt är alls, ja, den är inte alls lika närvarande i den mer stationära stående Zlatan-figuren. Vi ska gå över till de här bronsdamerna. För några år sedan, ja, det här är till och med 21 år sedan nu, så gjorde Ann-Sofie Sidén den här skulpturen i brons som hon kallar för Fideikommissum. Hon gjorde den för Vannås skulpturpark. Och där sitter den precis vid en damm, den här figuren, som är en avgjutning av konstnärens egen kropp. Och den är som sagt en naturlig storlek, gjord i brons. Och sen har den en liten fontän i sig. Så att den här kvinnan som sitter på huk har dragit ner byxorna för att kissa. Den gör det också bokstavligt talat, eller det rinner i alla fall vatten ur den. Så den är väldigt så här illusorisk och nära verkligheten. Det här är såklart en kommentar till hur kvinnor brukar avbildas i konsthistorien i allmänhet, men inte minst när det handlar om skulpturer i det offentliga rummet. Det är väldigt ont om kvinnor som likt den här är i en fullständigt liksom naturlig situation, som har enkla kläder, en t-shirt, ett par jeans och såna här plast-flip-flop-skor. Ingen särskild fixad frisyr eller någonting annat. Hon sluter ögonen och bryr sig inte om att titta på oss eller möta vår blick eller lägga märke till att vi tittar på henne. Och det är absolut inte så vi är vana vid att se kvinnor eller kvinnokroppen i det offentliga rummet. Det är därför hon gjorde skulpturen. Fideikommissum är ju titeln då som alltså knyter an till platsen. Vannås är ju ett gammalt slott också då från stormaktstiden och som har gått i arv till manliga arvingar. Och när det bara finns kvinnliga arvingar så skapar man ett fideikommissum därför att det inte går att låta ett slott gå i arv till en dotter, utan det är bara män som ärver. Så det här är någon slags kommentar också då till historien av makt som har präglat utvecklingen på den här platsen. Alltså att den är mansdominerad och det är ett slott precis på gränsen då mellan Skåne och Småland, där det har varit just under 1600-talet massvis av snapphanestrider, alltså i svallvågorna efter krigen mellan Danmark och Sverige. Så att den knyter an till historien på flera sätt och till platsen också. Dels genom att vara en sån här slottsparksfontän, fast en helt annorlunda än de vi brukar se i parker. Men också då på grund av att den berör hela den här liksom gränsdragningen mellan vad män får göra, vad kvinnor får göra. Alltså män kan ärva makt och ärva rikedomar, men inte kvinnor. Män är krigiska och utövar våld i det offentliga rummet, men inte kvinnor. Kvinnor ska idealiseras och vara sköna och vackra i konsten och inte privata och personliga som kvinnan i den här skulpturen är. Det där är liksom en verklighet som vi helst inte vill se eller känna till när det handlar om kvinnors liv. Det där är ju ett tema som flera konstnärer har arbetat med. Marianne Lindberg De Geer gjorde den här skulpturen till Växjö. Jag tänker på mig själv, heter skulpturen.
Nästan alla hennes verk heter ju Jag tänker på mig själv, men denna heter det också. Och den är ju väldigt känd vid det här laget. Den var under en period Sveriges mest vandaliserade skulptur. Det där måste man kanske låta gå till Zlatan nu då, men länge var det den här som utsattes för vandalisering och våld och förstörelse. Den vältes och sågades av, och vid ett tillfälle så stals halva skulpturen också, så att det fick gjutas en ny. Så det var väldigt mycket dramatik runt det här då. Skulpturen, som många av er säkert har sett i verkligheten, visar också då, precis som Ann-Sofie Sidéns exempel, kvinnokroppar på ett sätt som vi är helt ovana vid att möta dem när det handlar om offentliga rummet och konst. I det offentliga rummet så är vi betydligt vanare vid att se förskönade, idealiserade kvinnokroppar som lustfyllt lyfter armarna över huvudet och med utmanande blick tittar tillbaks på den som passerar förbi på väg till ICA-affären eller så. Den här skulpturen har ingenting av det. Den består av två kvinnokroppar som är avgjutningar av två faktiska kvinnor faktiskt. Den ena är överviktig, den andra är underviktig. Och bägge har konstnärens ansikte ingjutet. Så att det här med Jag tänker på mig själv, det är inte alls en särskilt märklig titel, för att det är som om konstnären gånger två, eller hennes ansikte, hon ser sig själv i någon slags spegelbild här och betraktar sig själv och tänker på sig själv då. Fast med två helt olika kroppar. Och genom att resa den här skulpturen på det sättet, stående direkt på marken utan sockel, så som vi också är vana vid att se skulpturer, så blev den liksom tilltalande på ett nästan brutalt sätt. När du går förbi så är du i jämnhöjd med de här kvinnokropparna och deras ansikten. Det är precis som att det skulle kunna vara någon som också passerar framför den här, på den här platsen. Det är framför konsthallen i Växjö. Så de är inte satta på piedestal, de är inte idealiserade, utan de är vardagliga och visar kvinnokroppar som är långt mycket vanligare. I själva verket är de här mycket vanligare än de där idealiserade och perfekta som vi är vana vid att se i konsten. Men genom att göra det här som ett, alltså som en bestämd gest, som en bestämd handling, så provocerade konstnären tydligen så mycket att de här skulpturerna vandaliserades. Och här handlade det just om det här som Zlatan inte drabbades av, nämligen att det här är fult, det här är en kropp vi inte vill se, det här stämmer inte överens med det förväntade, det här bryter mot idealen, det här retar upp, det här provocerar. Det är nakenhet, och det är nakenhet på fel sätt. Och sådär. Och det är ju rätt så intressant, eftersom man kan säga att det var det konstnären syftade till naturligtvis, alltså att göra någon slags konstverk som också funkar som ett debattinlägg, alltså i den här diskussionen. Vilka kroppar visas i det offentliga rummet? Jag tänker reklam på nätet eller i busskuren eller vad som helst. Och hur ser kroppar ut i verkligheten? Det är en väldigt stor diskrepans. Och det är det här som det här konstverket ju så tydligt pekar ut. Och det är därför som det satte fingret på något väldigt känsligt hos många och orsakade starka reaktioner. Efter mycket om och men, när de här attackerna och den här vandaliseringen hade lagt sig, så har ju nu växjöborna, måste man ändå säga, tagit om den här skulpturen till sina hjärtan. Man ser ofta på vintern att de här figurerna har mössa på eller vantar eller halsduk. Och istället för att betrakta det som... Det är nog inte att betrakta alltså som någon slags försök till vandalism, utan det är nog... Eller jag väljer i alla fall att se det som ett uttryck för kärlek och omsorg. Att människor som bor nära engagerar sig så mycket i de här att de känner att nu när det snör, då ska det vara en mössa, eller nu behövs det ett par vantar här. Det är också roligt, för det gör ju att skulpturen blir
närvarande på ett helt annat sätt när folk interagerar med den på det här sättet. Den blir liksom en del av tillvaron för människor som bor här och som går förbi här. Det är möjligt att interagera med den, för den står liksom rakt på marken och det bara går fram. Och man kan också se på den att den är klappad på, för att där blir ju metallen, bronsen, blank på de ställena där, på kinder till exempel, där många klappar de här skulpturansiktena då. Jag ska säga någonting om vad det här, det här intresset. Oj, här, förlåt. Det här intresset kommer. Oj, nu hoppar bilderna i konstig ordning. Ja, här menar jag. Var den här traditionen kommer ifrån och vad det är som Marianne Lindberg de Geer och Ann-Sofie Sidén vänder sig mot. Det är en parallell, väldigt stor tradition i offentlig konst som då är parallell med alla de här bronsfigurerna, bronskungarna till häst, ryttarstatyerna. Och det är de här nakna kvinnorna som jag kort nämnde tidigare. Under folkhemmet, som vi kan räkna från 1920 fram till 50-tal någonstans, restes flera skulpturer i de nya bostadsområden som byggdes, men också i parker som anlades när Sverige urbaniserades och städerna växte. Då fanns det en stark vilja att också ha konst och inte bara massa bostadshus eller stora industrier som slogs upp och byggdes, utan man ville, som man pratade om då, försköna de här nyanlagda miljöerna. Och hur förskönar man? Jo, det gör man med konst. Och vad är konst? Ja, det är en naken dam. Ungefär så gick resonemangen faktiskt ganska ofta. Det här är ett exempel från Borås och Malmö. Nils Möllerbergs skulptur Galatea från 1938. Och den finns alltså både i Borås och Malmö. Det är också så typiskt eftersom de här skulpturerna gjordes många gånger i flera upplagor. Och de var allt annat än platsspecifika. De hade ingenting med den specifika parken eller gatan eller torget att göra där de placerades, utan de skulle bara vara skönhet, punkt. Och sen så kunde det funka lika bra i Borås eller i Malmö oavsett sammanhang i övrigt. Och det säger någonting om dåtidens syn på konst som vi idag skulle kalla lite naiv. Att bara släppa ner ett konstverk på en plats så är ungefär som att slå med en trollstav och så blir allting plötsligt magiskt och vackert och skönt. Och sen kan man gå hem och inte tänka mer på saken. Idag vet vi att det inte fungerar så, men det här var under flera decennier en väldigt stark trend. Speciellt i Sverige, men i hela Europa, men inte minst i Sverige. Det är tätt förknippat med tanken om folkhemmet, framtidsvisioner, ett bättre liv för alla, konst som inte alls bara ska finnas på gallerier eller i slott eller i välbärgade hem, utan i stadsparken, på torget, överallt. Och det är en god tanke, men i vår tid så blir det märkligt att den här konsten, den här sköna konsten, vackra konsten, så ofta är lika med en avklädd kvinna och naken kvinnokropp. Det går inte heller i takt med vår tids ideal eller vår tids funderingar om privat, offentligt, skönhet eller inte och så vidare. Det här är ett annat exempel. Nils Sjögren, Sommar heter den här skulpturen, och det är som sagt typiskt då. Det finns ingen, det här är liksom inga namngivna kvinnor, utan här används, i de här skulpturerna så används kvinnokroppen som en, alltså som ett tomt kärl, ett allegoriskt kärl i vilket man kan hälla det som behövs. Ska det vara en allegori kanske över årstiderna som kommer och går, då är det sommar. Är det kanske en allegori över känslor, ja, då kan det vara glädje. Det kan vara sömn, det kan vara skymning, och vi har också massvis av de här kvinnorna som är gudinnor, alltså som då knyter an till någon vag mytologisk kontext som
också gör dem till konst med stort K. Just den här sommar kunde man faktiskt beställa i en postorderkatalog. Om du var en byggherre och hade uppfört ett nytt bostadshus någonstans så kunde du i en katalog beställa då vilka dörrar du ville ha, vilka balkongräcken du ville ha, kanske vilken slags grus som skulle finnas vid entrén, men också då om du ville ha en eller två skulpturer som skulle stå i bostadsområdet. Och då producerades de alltså på löpande band mer eller mindre med konstnären då som la handen vid och fixade lite grann med ytan innan de här skulpturerna skickades iväg. Som jag sa så är vår tid annorlunda och många känner sig plågade av att se de här avklädda figurerna och klä på dem. Och det här är bara två av massvis av exempel som jag hade kunnat ta. Men inte sällan så virkas och stickas plagg till de här avklädda figurerna. Och i det här fallet så var det en naken dam som på den 8 mars, kvinnodagen, fick en sån här t-shirt med ett feministmärke på. Ytterligare en konstnär, en samtidskonstnär som har jobbat i dialog med den här traditionen är Marie-Louise Ekman. Den här skulpturen som föreställer Margareta Krook, skådespelaren, står utanför Dramaten i Stockholm på en plats där den här skådespelaren brukade stå själv. Under tiden som hon arbetade på Dramaten och jobbade med repetitioner, så när hon skulle röka så drog hon på sig en sjal och sina bekväma skor och så gick hon ut och stod och rökte och trampade där vid hörnet. Så det där, om man bodde här så såg man ofta henne stå där helt enkelt. Så att efter att hon gick bort så skapades den här skulpturen. Och den är ju väldigt platsspecifik då, för den står på en plats där personen ofta rörde sig och det är också då nära arbetsplatsen och teatern. Och hon är skildrad helt icke-idealiserad. Hon ser ut antagligen precis som hon gjorde vilken torsdags eftermiddag som helst när hon frös lite grann och snabbt tog sig ett blås. Som ni väl vet så är ju skulpturen också försedd med värmeslingor, så att den är alltid 37 grader varm. Så det fastnar ingen is eller snö på henne på vintern. Och många går också fram och klappar henne, precis som syns på bilden här, och gärna på magen, för den är ju framträdande och i bra höjd. Så den är också väldigt blank alltid. Men det här är ju ett sätt att förvisso då ta den här älskade kvinnan, alltså hon är ju en idol för många och någon som massvis av svenskar känner genom tv-serier och filmer och teater också såklart. Men här blir hon placerad på trottoaren som en av oss, fast hon fortfarande har en ganska drottninglik aura. Alltså man förnimmer den utstrålningen som personen faktiskt hade, trots att hon står där i vardagskläder och trots att folk går fram och klappar henne på magen. Det hade man ju knappast gjort om det var Margareta Krook själv. Men det finns liksom en intimisering som kan väcka kritik. Alltså varför ska kvinnor stå precis på marken och låta sig bli klappade på magen? Hade vi verkligen gjort som det var en manlig skådespelare också? Den typen av frågor blir resta ibland här, men samtidigt så menar jag att konstnären har lyckats balansera, som jag sa, den här auran och den här utstrålningen är så stark. Och hon är så reslig, den här figuren i sig, att det faktiskt fungerar. Ja, eftersom vi är Småland så måste jag också snabbt nämna den här. Det är ju samma konstnär, Marie-Louise Ekman, som gjorde Astrid Lindgren. Och den finns ju då i Vimmerby sedan 2007. Och det är lite samma idé där. Brons igen, men också då med värmeslingor. Och ni som har varit där vet ju att det faktiskt, alltså det är ju en kuliss, en del av hennes arbetsrum som är byggd i brons. Och sen sitter hon själv där vid skrivmaskinen, vid skrivbordet, arbetsbordet. Och den där stolen mitt emot är utdragen så att du kan slå dig ner. Och den är varm då. Slå dig ner och språka lite i fantasin kanske med konstnären, med författaren i skulpturen, i verket.
Så den här bjuder ju också in till interaktion och kanske på ett mer intellektuellt sätt eftersom det ju är någon slags samtal eller konversation som det handlar om här och inte att bara klappa någon på magen. Nu kommer det konstiga bilder igen. Jag ska bara dra förbi dem. Nu ska vi se. Här. Jo, jag vill avsluta här då med en slags konsthistorisk sammanfattning. Som jag har nämnt flera gånger nu så finns det ju kopplingar mellan historien och vår tids exempel på hur människor skildras i konst. Och beroende på om de är män eller kvinnor eller historiska personer eller nu levande, om de är avklädda eller påklädda. Och det som jag har nämnt har ju då, när det gäller de här kvinnorna, det handlar om att det finns en stark tradition av att framställa kvinnor som namnlösa, alltså som kropp och inte som person eller som en tänkande människa, en identitet, en figur, utan som kropp, alltså som någon slags materia. Och det där kan man ju säga hur många gånger som helst utan att man riktigt förstår vad det betyder. Och det är därför jag vill visa de här bilderna, för de är så tydliga. Det här är ett så kallat franskt kort. Alltså ett slags 1800-tals pornografi. Det fanns, som vi vet, varken internet eller någonting annat på den tiden. Ganska ont om rörlig bild också, men de här korten spreds alltså som någon slags pornografiskt spännande visuellt material. Köp mina äpplen heter den här, och det är en avklädd kvinna som bär på ett fat med äpplen som hon bär i brösthöjd, och det ska liksom vara lite vitsigt och skojigt att man kan köpa äpplen och sen så kanske man också kan köpa henne eller hennes bröst eller hennes kropp. Och det knyter ju också an till Eva, alltså Adam och Eva i paradiset, den förbjudna frukten, sexualitet, nakenhet och så vidare och så vidare. Men ja, så funkar den här populärkulturella bilden då. Men vi är inte alls vana vid att se män framställda på samma sätt, utan de är ju alltid de här individerna, namngivna kungarna och så vidare. Den här bilden, Köp mina bananer, skapade konsthistorikern Linda Nocklin 1972 som en liksom pandang till den första bilden, precis i syfte att kommentera det här och visa liksom hur märklig den här bildtraditionen är. För när vi ser den här mannen framställd på det lite fåraktiga sättet med en bricka som erbjuder bananer precis i skrevhöjd, och så kan vi knappt låta bli att skratta för att det ser så löjligt och skojigt ut. Men det gör vi inte när vi ser bilden till vänster av kvinnan, för vi är så vana vid oss, alltså den bildkonventionen är så stark att vi inte längre reagerar över den, utan vi tar den för självklar. Och det lägger också en spännande dimension till det här med, tänker jag, Zlatan-skulpturen, alltså en nästan avklädd atlet som han ju är, en slags nutida Michelangelos David. Han vill ju inte låta sig avbildas liggande på rygg som konstnären från början föreslog, utan som den här stående segraren med full kontroll över sina muskler, med fötterna på jorden och så. Och det finns en spännande liksom dimension i det där som handlar, som jag tycker den här bilden också berör, alltså att inte riskera att förvandlas till ett passivt objekt, någon som ligger ner på rygg och som inte riktigt har full kontroll och som är som en katt som hoppas landa på fötterna. Och det finns ju någonting av det, den här lustiga bilden också då. En man som är passiv och som inte är i kontroll och som inte lyfter händerna i en segergest, utan som är någonting helt annat då. Och jag tänker att det fanns en rädsla att släppa på kontrollen och låta sig framställas på det sättet som hindrade Zlatan, eller som gjorde att Zlatan la in sitt veto mot det sättet att avbilda honom på. Och jag tror jag slutar där. En snabb resa genom konsthistorien och
Med tre nedslag. Zlatan, kungarna och bronsdamerna. Tack ska ni ha. Ja, tackar, tackar. Spännande det här, och jag vet att du ska med ett tåg här, så jag blickar lite. Men vi hinner med några få frågor. Gärna. Och det har kommit in från publiken faktiskt via nätet där. Wow. Så det blev, även om vi inte har publik här, så blev det ändå lite publikfrågor. Ja, och den ena frågan är att den här kring skulptur och staty. Mm. Vad gör det för skillnad på det? Jättebra fråga. Mm. Jag är egentligen väldigt noga med att inte använda staty eftersom det inte är ett konstvetenskapligt begrepp. Skulptur heter det ju. Det finns ingen skulptör som säger: hej, jag heter Petra, jag är statygörare, jag är statyhuggare eller så, va? Utan man är skulptör, jag gör skulpturer. Så det här med staty, det är alltså ett populärt uttryck, men som vi aldrig använder i konst- och bildvetenskap. Men det har kommit, alltså det finns ju ändå, så vi kan ju inte sluta och använda det helt och hållet. Men en staty handlar mer om någonting som är generiskt, som saknar konstnärligt uttryck eller konstnärlig dimension. Alltså någonting som ungefär är gjutet i choklad, som en chokladtomte eller som en Barbie-docka, va? Alltså någon slags dekorativt, generiskt, ooriginellt. Nu är han så känd att han ska stå staty på torget. Alltså det uttrycket finns ju. Och det betyder att ungefär, ja, någon är känd och då ska den gjutas i metall, för det är liksom så som vi gör. Man kan få en medalj eller man kan gjutas i metall. Alltså, så att, och då är det så tydligt att det inte är så viktigt vilken konstnär som gör det, utan det är bara det att personen är så viktig att den ska stå staty. Så att om du pratar med en skulptör och säger: och kan inte du göra en staty, så riskerar du och få en smocka, tror jag. Ja. Då vet vi skillnaden på dessa begrepp då. Ja. En annan fråga är just det här med att staty, höll jag på att säga nu. Men skulpturer, då att de blir vandaliserade. Mm. Och en fråga är, finns det andra exempel på skulpturer av levande personer som har blivit ytterligare exempel då, som har blivit vandaliserade? I Sverige eller internationellt? Mm. Ja, alltså de här fotbollsspelarna är populära att gjuta i brons. Ronaldo finns som skulptur. David Beckham finns. Men också Henke Larsson i Helsingborg. Ingen av dem har särskilt högt konstnärligt värde eller är lyckade alls, kan man säga. Och de har inte heller alltid tillkommit på traditionellt sätt, utan de är, ja. Men vissa av dem har vandaliserats, men inte så grovt som Zlatan, skulpturen. Ja, han sågs väl som förrädare, som sagt, som Judas. Visst. Ja, klockan har inte sprungit iväg så mycket. Någon liten fråga till här. Jag har en. Det här med att kapa näsan på skulpturer då, det verkar vara något som går igen i historien. Och har det någon symbolik detta då? Varför just näsan under historiens gång har varit det som har liksom på något sätt har vandaliserats? Absolut, det har det ju. Vi har väl många av oss gått på konstmuseer och där det finns antik konst och sett de här romerska kejsarna som saknar sin näsa. Och ibland så är det så att de där skulpturerna har knuffats som kull och då så trillar det av som sticker ut, och det är ofta näsan. Så att det kan ha varit så, men ibland så kan man tydligare se att den är bortslagen med mejsel, och då förstår man att det är gjort på ett annat sätt. Och det är en traditionell metod som har använts ända sedan det antika Egypten egentligen. Alltså att förnedra någon och förnedra bilden av någon genom att slå av näsan. Och det handlar om att göra dem, alltså, som att ge en smocka är det ju faktiskt, men också att låta dem se löjliga ut. Alltså man ser ut som en clown utan sin näsa. Men sen var det ju faktiskt också en metod som användes ibland. Att man högg av näsan på någon, så var den omöjlig att ha i möblerade rum för resten av sitt liv. Och kunde inte bli kejsare till exempel. Men det där gäller ju inte skulpturer utan levande människor. Men
Men visst är det så att slå av näsan för att förnedra någon, men också för att göra bilden mindre suggestiv. Alltså många av de antika skulpturerna var väldigt verklighetstrogna och väldigt lika. Och som vi vet idag, ofta också bemålade. Mm. Så att du kunde säkert hoppa till om du gick in i ett mörkt rum och så plötsligt så stod en skulptur där utan att du var beredd. Så om man slår av näsan då så visar man ju definitivt att det är lugnt. Det är ingen levande. Han är borta nu. Mm. Ja, så det fanns en del symbolik i det och en funktion då. Oh ja, absolut. Ja, något lite till har min kollega här. Mm. Har du någon fråga? Ja, det är någon minut hinner vi till. Jag passar på. Jag tänker det här som vi har sett nu senast då, när man liksom ger sig på statyer som står för värderingar som känns obsoleta och liksom, som inte står upp för dagens värderingar. Det där finns ju även i bokvärlden på något sätt med böcker som skildrar också förlegade ideal. Ja. En del av dem förser man ju med förord och sånt. Liksom. Mm. Finns det någon sån variant som man kan tänka sig med statyer, att man förklarar på något sätt att den här statyn har problem men den kan få stå kvar ändå och skildra liksom? Absolut. Och det är många konstnärer som vill göra det också. Alltså, nu har jag ingen bild på det, men det finns en spansk konstnär som heter Fernando Sánchez Castillo som föddes när Spanien var en diktatur fortfarande, alltså på 70-talet. Och han har gjort massa förslag till såna här Franco-statyer som det är. Att man behöver inte smälta ner dem utan man kan bara böja till dem lite grann så kan man hänga en gunga i. Och så blir det en fin lekplatsdetalj. Men den är ju fullständigt förnedrad och förvanskad, den här skulpturen. Men den är ändå kvar. Men genom att misshandla den så visar man också vad man tycker. Och låter den då användas som en gunga. Det är också lite förnedrande. Men också ett sätt att visa att ja, här är vår historia. Vi tycker inte om den och nu så leker vi med den. Det tycker jag är rätt så spännande. Ja. Ja, med tanke på tåget så får vi börja avrunda här. Ja. Vi reser inga skulpturer över föreläsarna i offentliga föreläsningar. Va? Däremot har vi en tradition att överlämna en påse naturgodis. Oh. Dock inte lösvikt nu under pandemin utan plastinpackat. Okay. Du kanske vill ha något på tåget och att tugga på. Så stort tack dig. Och du får återigen en stor ljudlös varm digital applåd från publiken här. Tack så mycket. Och innan vi avslutar ska jag bara säga att redan nästa vecka, nästa torsdag, så kommer Sara Martinsson hit och hon frilansjournalist och tyngdlyftningstränare och prata om knäböj, om kvinnor och styrketräning. Missa inte det. På återseende. Tack för oss idag.